3303 eller 4203. Y är lika med 2x plus 5, 45. Y är lika med 2 är 24x. Förlåt. Och där är 45. Beräkna y om. Ska vi ha här nu då. Så har vi x är lika med 15. Så har vi y är lika med 24. X som är 15 just nu. Så 5 multiplicerar med 15. Och där är 45. Så har vi 240. Och där är med 120 va. 24 gånger 5. 120. Och där är 45. Vi kan göra på det här sättet också. 24 multiplicerar med 5. Så har vi 120, ja. Varför gjorde jag det? Därför 24 gånger 10 är 240. Och sen hälften av det så får man en 120 då. Så 240. Så har vi 5. Så har vi 4, 6, 10. Och 405. Ska titta på B. X är lika med 1,4. Så har vi Y är lika med 24. Multiplicera med 1,4. Addera med 45. Så har vi 24. Multiplicera med 1,4. Så 16. Har vi där då. 8, 9, 4, 2. Och där har vi använt redan. Så 6, 13. 336, men vi har en decimal, så 33,6. Så 33,6 är där med 45. Så har vi 6. Så har vi 8. Sen har vi 7. 78,6 är i. Vi tittar på C. C. X är lika med 0. Så har vi y är lika med 24. Jag multiplicerar med 0. Och där är 45. Det här är 0. Så har vi y är lika med 45.